Jo, oh, jag märker att du fläktar. Det känns som min kudde fick... Aj! Akta mig! Aj! Aj. Aj. Det är spänkigt. Jag vill inte ha mig på bollen. Det är tillräckligt ont. Aj. Oh. Det är ont spänkigt. Aj. Aj. Du knäckte din i ryggen. Det var han som kvider. Ja. Han är ju kille. Vad är han? Aj. Nej. Female! En feminin! Ja, oh, knockdown!